jag tappade motivation ett tag. Jag hade lite familje, vad ska man säga, en liten familjetragedi som gjorde att jag inte ville liksom, det var inte lika kul längre. Men jag hoppar på hästen igen. Jag har många vänner som är fotbollsspelare på väldigt hög nivå. Det motiverade mig också. Var liksom en av dem på det sättet. Och ja, hela Sverige blundade när jag försökte ta mig tillbaka, men den enda som egentligen gav mig chansen, det var Öskan och AFC. Och de gav mig det, jag har betalat tillbaka på plan. Så att skulle jag få ta upp klubben också, det skulle vara en dröm liksom. Och drömmen är nära att bli sann. Seger imorgon mot Åtvidaberg och AFC United, som gick upp i Superettan så sent som förra säsongen, spelar i Allsvenskan nästa år. Precis som kompisen John Guidetti är Omar Edari uppvuxen i Stockholmsförorten Rissne. Och den 26-årige vänsterytten har haft stor del i AFC Uniteds framgång. Trots en skadefylld säsong är han med i toppen av klubbens poängliga. Jag kom tillbaka från skadan, så har det varit fantastiskt igen. Jag kom tillbaka som ett monster. Och det har varit samma sak, mål assist. Jag har kunnat bidra på ett bra sätt, men samtidigt mina lagkamrater har också hjälpt till på den fronten. Så att de är viktiga för mig och jag är viktig för laget, så att jag är nöjd, men jag är bara nöjd så här långt. Sen har vi en till match imorgon, så att ska jag vara helt nöjd så måste vi vinna den också. Skulle vi gå upp, det är ju Leicester-nivå liksom. Nej, men, minst sagt. Vem trodde det?